filma lite Pontiac här 63 inför julen, vad vi har gjort lite grann här. Hade lite grundfärg över som man sprutar lite grann där man ska inte rostlaga typ då. Men det är rätt så mycket rost på den här. Kommer fixas. Amerikansk lagning. Rycker ut med skruvar. Bytt hela golvet i skuffen. Inte färdigslipat än, men det kommer bli färdigslipat innan julen. Sen blir skarvarna spacklade, släta invändigt. Helt tom kaross. Kabbågen är målad. Det mesta är gjort på han. All krom är kromat. Golvet kommer bli blästrat. Och så att säga alla extra hål. Torpeden är fixad. Fördelen är nästan i torpeden så att den har sitt eget lilla hål där nu. Så kan det gå när man har en bil från Amerika. Skottskador, skotthål. Den här rosten kommer vi fixa. God jul på er från Pontiac 63 Cab.